När jag tänker himmelen, så tänker jag på dig. Med dig, min vän, så går jag glatt dit där världen har sitt slut. Får jag bara följa med dig, så är det bortom tid. Himmelen jag vilar, när jag vilar. Varför kommer du så sent? Det var några viktiga möten, det drog ut på tiden. Schysst, Lia. Mm. Vad sysslar han med, din make? Han är förvaltare på Nordea. Mm. Och barn, säger jag. Einar. Ja, han är 6 nu. Jag vill ha dricka. Ja, sprit gärna. Sprit. Vad var det för möten du hade? Det spelar väl ingen roll. Du har väl aldrig intresserat dig för vad jag sysslar med? Det har jag alltid gjort. Det var ju så länge sedan. Man hade redan då känslan av att det skulle gå bra för dig. Ja, det kanske gick bra. Ganska bra i alla fall, ett tag. Men sen fick jag spader och lämna alltihop. Pallade inte pressen. Nej, jag ska fan palla pressen och stå ut med all skit man måste stå ut med. Kom. Och din son? Einar. Ja, just det. Vad så han hette. Han är hos sin farmor. Så han stannade kvar i London? Ja. Varför det? Jag tror han har en älskarinna där. Det har varit ett jävla flängande fram och tillbaka. Man kan bara hoppas att det slutar snart. Du är värd någon bättre. Någon som du. Bevara mig väl. Nej. Jag är inget gott parti, det har vi konstaterat för länge, länge, länge sedan. Men det måste ju finnas någon annan. Det finns inga män man kan lita på. Du är vacker. Du kan få vem som helst. Jag tycker om när du säger sådana saker. Jag älskar dig. Oh, det får mig nästan att tro att det är sant. Mm. Det är något med tonfallet. Det låter övertygande på något sätt. Så förvandlas jag till en varulv som inte sover om natten, som drar benen efter sig längs med solpinnade kajer i gryningen, vandrar utan riktning, damers skuttande tuttar i en liten tango inte långt från Tanto, som inte yttrar ett enda ord, en varulv som vandrar nedstämd, hjälper stora starka, tunna svettiga damers bröst, musik hjälper, längs blommande alléer skär smärtan ett sår genom gatstenen, ölen lindrar smärtan, outhärdlig separation, en varulv som inget vet utom lögner, för lögner gör varulv, varulv, den långsmala legenden som vandrar gatorna på en plats vars skönhet är som en kniv i hjärtat. Slits i stycken av skuld, vill inte gott. Varulv som finner i sitt byte lukten av blod, som söker i sitt byte döden och pinan. Döden och pinan, döden och pinan, som stryker längs väggarna för han är rädd. Rädd för döden, rädd för att dö. Hej, läget? Jo, allt är bra här. Du, jag är på möte, okej? Okay? Ja, men du, jag kan inte prata just nu. Jag är hemma hos Jossan. Vi jobbar.
Vi sa ju att vi skulle ses imorgon. Imorgon? Ja, framåt eftermiddagen. Ja, framåt eftermiddagen, ja. Ska vi ta lax då kanske? Ja, lax. Okej, okay, ja, det blir bra. Ja, det blev så bra förra gången. Jaha. Och vad har du... Okej, okay, men du, vi hörs. Vi hörs. Okej, okay, puss. Det var Christian. Ja, vi håller på att göra slut. Känns som vi håller på att växa ifrån varandra. Tillsammans i 7 år nu. Ja. Han jobbar med finans. Varje sommar ska han först till Båstad, sen ska han till Gotland och sen till Saint-Tropez. Min jäkla zombie. Hela året går ut på det. 3 veckors himla champagnesprutande. Jävla ytligt. Jag såg ut med den där plastvärlden, förstår du det? Han vill bo på Östermalm. Och jag vill bo på Söder. Man är olika. Man gör olika saker. Viktiga saker. Alltså jag skulle vilja göra dokumentärer. Om fattiga barn och sånt där. Så det är jobbigt att göra slut. Han är så beroende av mig på något sätt. Jag har med ständigt jobbigt samvete. Det är inget roligt. Håll om mig lite. Jag har försökt undkomma ända sedan jag föddes och kommer försöka undkomma från det här som är så förborgat uttjatat av heliga män och heliga krig. Alla har väl någon gång tjatat om det som kommer trycka ner frossarna i sina permobiler och med armarna i skruvstädet mot pappret beordrar dem: skriv. Skriet ska bredas ut framför månen när denna idioti flyger fram likt blixt från klar himmel, står upp från pappret som en ylande varg och vänder sig om och försvinner ner i jorden. Rovdjuret står blixtstilla en sekund och kollapsar i en hög under ett ton med papper. Hon säger sanningen och skäller. Hon säger skönheten och beordrar dig. Du kommer sjunga dessa toner trots att dina blodiga händer är naglade till korset. A försvinner mot Alingsås. Du förlorar aptiten, sover inte mer. Kommer alltid när du minst behöver den och säger bara: från och med nu ska du bara se på mig. Älskade Karl-Johan. Tack för dessa underbara dagar tillsammans. Du får mig känna kärlek på ett sätt som jag aldrig upplevt än tidigare. Kan vi inte alltid vara vänner, du och jag? När jag ser på dig så fylls hela mitt hjärta av sådan ömhet. Kärleken ställer såna krav på mig. Jag har aldrig varit ensam. Jag måste lära mig att vara ensam. Jag hoppas vi snart ses igen. Och tusen tack återigen för dessa underbara dagar. Ska du inte ta och skaffa en större väska? Nej. Det är lite klumpigt att gå runt och släpa på en sån där. Får jag bjuda på en drink? Visst, varsågod. Jag skulle så gärna vilja kyssa dig. Jag har inte ens fått en drink än.